Bra jobbat Charlotte och Per! Snyggt! Ja, vi hämtar in kåren för att det är stoppet. Efter vi är här på ett och fram. Vi ställer stopp. Och det är långt. Vi hämtar
Bra kvapil! Starkt! Ja, vi fortsätter med en löpare. Det är fyra pengar riktigt fort. Jag vet inte, så ser jag att det vinner. Så det är riktigt, riktigt bra. Så vi kan vara första löpare i det här löpare faktiskt. Så vi kan se det. Och det är bra. Vi är med. Bra jobbat, han löpare. Kör nu, Micke! Ja, du ser stark ut. Bra spurt! Kom igen nu, Susanne! Starkt du är! Snyggt! Vi fortsätter med den här löpan. Den här löpan kommer ut och vi har